Ja, Christian. Sista träningen innan derbyt imorgon mot Helsingborg är gjord. Hur såg du ut på dagens träning? Nej, vi är ganska långt fram och ganska färdiga idag med de taktiska förberedelserna inför matchen. Så idag var det ganska lugnt för spelarna. Har fått med de delarna i passen i veckan som vi har känt behov att vi måste få med. Både kopplat till analysen från Brage-matchen, de sakerna vi både behöver justera och fortsätta förstärka. Så vi känner oss redo och laddade för att gå in till matchen imorgon. Ja, hur är läget i spelartruppen idag då? Tillgängligheten ser ändå bättre ut. Vi har några spelare, Petrovic och Simon Amin dras med lite skavanker som gör att inte de är tillgängliga för start. Men vi är glada att kunna ha med dem i truppen imorgon så får vi se hur vi disponerar det. Ja, och Helsingborg då, forna allsvenska laget här. Vad går tanken om dem? Nej, men ett lag med en klar ambition att studsa tillbaka direkt från liksom uttåget ur allsvenskt spel och har väl hittat ett inträde här i Superettan tycker jag på ett stabilt och bra sätt, så det är en respekterad motståndare som ändå får hålla som en liten favorit här imorgon, men vi är såklart laddade på hemmaplan och vill ta lite revansch på just den här Skånederby-känslan också. Ta fighten där ute och sen vet vi vad vi kan i spelet, så det hoppas jag. Ja, sen är det ju kanske två spelare som har utmärkt sig lite extra i Helsingborg, William Löper och Vanden Hurk där. Hur får man stopp på dem? Ja, det är klart att vi behöver ha koll på det. De är ganska specifika och duktiga i det inläggsspelet och han är skicklig inne i boxen och har såklart en bra form med 7 mål på 3 matcher, så vi behöver hantera det. Men det går inte heller i fotboll att släppa på, bara fokusera på det, för då kommer de hitta något annat. Så, men vi är väl förberedda. Vi behöver hantera deras inläggsspel imorgon, det är ju ganska tydligt. Ja, och även om vi inte kan ta emot så jättemycket mer publik så blir det ändå mer publik än tidigare den här säsongen. Bland annat 2 kortsidor som kommer innehålla ståplats publik och pumpa från kortsidorna. Vad kommer det betyda för matchen? Nej, men såklart. Vi har ju längtat efter det här. En härlig match med 2 lag som är ganska högt upp i tabellen och en rolig position för att skapa liksom en fest här imorgon. Så det ska bli roligt. Vi är glada för den publiken vi kan ta in och välkomna dem och hoppas att stödet kan vara till vår fördel här för att inkassera 3 poäng. Kör hårt. Tack.